Välkomna tillbaka. Vi har finfrämmad idag här i Nyhetsmorgonstudion. Emma Bengtsson, kökschef på Aquavit i New York. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Och stort grattis till inte bara en utan två stjärnor i den berömda Guide Michelin. Ja, det är första stort. Svenska kvinna som har fått detta. Otroligt. Ja. Alltså, kommer du ihåg den där dagen när du fick beskedet? Jag kommer ihåg den väldigt bra. Kanske inte den första halvtimman efter jag fick reda på det, men över det så var det fantastiskt. Alla sprang runt och kramades i köket. Vad betyder det egentligen? Går du att sätta ord på det egentligen? Jag har försökt att komma på någonting bra att säga när det kommer till det, men det är någonting som är som väldigt många drömmer om, som jag har drömt om i hela mitt liv. Och det känns lite overkligt. Det var ett tag som jag fortfarande svårt att smälta det och men nu är du där. Nu får du njuta av det också. Och Aquavit är en krog som många svenskar som är i New York känner till väl. Marcus Samuelsson var ju där tidigare och nu är det du. Hur mycket svensk mat försöker du göra? Jag försöker hålla det väldigt klassiskt, traditionellt. Våra luncher är lite mer med gravlax och sill, köttbullar. Sen kvällsmenyerna blir mer en mer fintappning av svenska smaker. Så vi har torsk på menyn och ansjovis. Så vi kan hålla mycket lök, potatis. Ja, härligt. Ja, de smakerna. Och idag så ska du hjälpa svenska folket att komponera en bra meny till kvällen man är gäst eller något. Precis. Och jag ska få äta. Det är jajamensan. Vad ska du göra idag då? Vi ska göra ett pocherat ägg. Mm-hmm. Oj, det är inte lätt. Det är inte alltid lätt. Nej. Men om man får lite, man får testa några gånger. Ja. Och så man kan använda sig av vatten och ättika. Och så får man bara ta det försiktigt och så öva lite på det. Ja. Och sen kan man alltid, vi ska steka svamp. Så blir det inte perfekt så är det bara gömma under svampen. Okej. Okay. Så det kanske inte så mycket. Förrätten är pocherat ägg med svamp. Precis. Och huvudrätten? Huvudrätten kommer bli havsabborre. Oh, ja. Som är rökt. Som vi serverar med en persiljerotpuré. Majrova, picklad majrova. Och det är såna här, jag har inte sett dem innan. Ja, precis. De är jättefina. Jättefina. Alltså, det är lite, ja, de är vackra, alltså, det är jättefina. Hur smakar majrova? Det är lite som rädisa, skulle man kunna säga, i smaken. Vi picklar väldigt mycket i New York, eller i Aquavit, så att, härligt. Det är någonting vi har med oss. Och vad blir det till efterrätt sen då? Efterrätt blir det små, varma munkar. Fyllda med vaniljkräm. Ja, ni hör ju. Varmt välkommen hit. Det är väl bara att köra igång nu för dig, va? Ja, precis. Och så får jag smaka av sen. Ja. Jättegärna. Ja, självklart. Ja. Emma, du är ju bjuder på en trerättesmeny idag. Vi får väl repetera lite. Som sagt, två stjärnor i Guide Michelin. Mm-hmm. Aquavit, du i New York. Alltså, hur, är det inte en ganska stor börda också att bära där? Man vill ju inte bli av med de där stjärnorna. Gud, säg inte så. Ja, det är väldigt stort. Det är hela det här kommande året nu som det gäller att lägga i, se till att kvaliteten hålls, att vi steppar upp lite och pushar fram. Är det varje år då det kommer för bedömning då? Japp, en gång varje år. Ja. Vi pratar inte om det längre, du måste njuta istället, eller hur? Men du, vad är det? Du, till förrätt så bjöd du på ett pocherat ägg. Japp. Med härligt god svamp till det. Och nu har vi kommit till varmrätten. Och vad händer då? Vi ska göra... Jag har havsabborre här. Som är för rökt. Mm. Som vi ska steka. Mm. Halsra. Jag har halsrat den. Just så att den är först rökt och sen steker och sen steker vi den. Mm. Och så steker vi den med skinnsidan neråt. Okej, varför det? Så att vi kan få det här krispiga skinnet. Mm. Så att man behöver inte alltid... så man kan äta det. Ja. Det blir som en extra chips. Jag kan känna, jag tycker det är lite svårt ibland att få till fisken på ett bra sätt. Men om man nu steker den då, när märker man att den är klar? Kan man känna på den på något sätt? Eller liksom, har du något bra knep? Eller det sitter i ryggmärgen för dig?
lite delvis, men ett litet trick är som väldigt många kockar känner har är att man har en liten pincett eller något väldigt tunt med en tunn kniv. Så kan man sticka in den från sidan så att det inte syns så mycket. Ja. Så att gästen inte ser det. Nej, det är bra. Okay. Och så kan man dra ut den och känna så att den är varm. Ja. Kommer den ut kall så behövs det lite längre. Okej, okay, bra tips. Och här ser det ut som att du har grönkål också, va? Jajamensan. Ja. Så att jag är ju halvskåning tänkte jag säga, men min mor kommer nerifrån. Ja. Så att grönkål är något som ligger väldigt varmt om hjärtat. Ja. Så att, det är också skåning och där har vi grönkål, framförallt till jul faktiskt. Ja. Det är gott att göra sallader på det också. Det är ju väldigt gott tycker jag. Väldigt nyttigt också. Ja. Och väldigt populärt just i tillfället. Ja. Det är det. Ja. Och vad lägger du på här sen då? Det här är en persiljerot puré. Persiljerotspuré. Precis, roten från persiljan. Som kanske inte är så många använder sig av. Nej, det är precis. Som är väldigt trevlig. Ja. Och så steker du bara på det lite grann där så det får lite färg, eller? Ja, i smör. Ja. Håller det fortfarande krispigt och grönt. Men du, om man vill göra det här ikväll då, för sina gäster, är det svårt att få tag på havsabborre? Det verkar inte som det. De är lite mindre här än vad vi är vana vid i New York. Men väldigt fin kvalitet. Väldigt trevligt kött, så att det ska gå. Ja. Men hittar man inte abborre så kan man ju välja en annan fisk. Det behöver ju inte vara abborre. Nej. Men du, hur viktigt är det för dig att få in ditt svenska arv i den amerikanska matkonsten nu då? Jag tycker att alla smaker som bygger mycket för Sverige. Vi har ju salt, sött, syra, väldigt stort. Så det är någonting som jag försöker att jobba in i min matlagning. Ska jag säga det att ni har Emmas recept på recept.nu om ni vill gå in och göra det här ikväll eller någon annan dag. Men det ser ju vansinnigt gott ut det här. Ja, vad fint. Titta här, håll upp och se hur vackert det här kan bli. Men du, under nyheterna, då måste jag få smaka det här. Ja, självklart. Ja, vi har både ett ägg och fisken är klara. Härligt. Det är så kul att ha det här, men du... Fortsätt att röra runt och laga lite, så kommer du tillbaka sen och då ska du förbjuda Tove Lo på lite efterrätt, tänker jag. Mhm, det ser jag fram emot. Ja, du sa du hörde hennes låt hela tiden i USA. Ja, det är väldigt populärt där, så att det är kanon. Ja. Morgonens musik alltså. Mm. Du, nu ska du få träffa en annan svenska som går väldigt bra för USA. Ja, vad roligt. Häng med. Vi har Emma Bengtsson med oss idag som fick... Som fick ganska nyligen två stjärnor i Guide Michelin och krogen Aquavit. Åh, jäklar. Ja. Grattis. Tack så mycket. Och det är ju, du sa innan till mig att Tove Lo spelas ganska frekvent på de amerikanska radiostationerna just nu. Det gör det. Det hör jag. Så att, det är kanon. Jag visste faktiskt inte riktigt att du skulle vara här idag förrän igår. Ja. Fick jag reda på det. Ah. Så att, det är roligt. Ja, vad kul att sammanföra er två. Du har ju bjudit oss på en jättehärlig måltid, en trerätters. Och nu är det dags för efterrätten. Ja, jag tänkte hålla det lite mindre. Mm. Vi serverar till kaffet på Aquavit. Vi är en liten munk fylld med vaniljkräm och rullar i kanelsocker. Det låter insolent. Det är de här. Jag kan ta hela skålen. Ja. Och så att ska man äta med något eller är det bara att köra? Det är bara att köra. Ja, skål. Skål. Mm. Oh shit. Vad gott. Hur gör man sånt här gott? Väldigt enkelt. Mm. Och det är bara lite tålamod. Ja, ja. Så lite tid så går det få ihop. Ja. Du, mat, det är ju någonting man måste ha i sig, men kör. Det är ju någonting man måste äta såklart, men gillar du att laga mat själv eller går du gärna ut på någon bra krog och sådär när du är ute på turné? Alltså jag har inte varit hemma på väldigt, väldigt länge nu, jag tror inte jag lagat mat på, jag kommer inte så ihåg. Jag är nog inte jättebra, jag är vegetarian till att börja med, så att det blir mycket grönsaker i olika former. Men, det är gott det också. Ja, det är bra. Men nej, det har inte blivit så mycket
mat. Jag tycker att det är kul när jag väl... Eller jag vet inte, tycker jag det? Nej, kanske inte. Men du kan få komma och göra det. Om alla det. Behöver ja, inte tycka nej. Det. Men jag tycker om att äta god mat i alla fall. Det är så bra. Du får ta bjuda in Tove Lo till Akvavit helt enkelt. Ja, ja. Definitivt. Gärna. Jag kommer ja. Gärna dit. Men du, vaniljkräm var det i. Men alltså, ja, jag förstår inte riktigt hur man gör. Men alltså, hur får du in själva vaniljkrämen i de här fantastiska skapelserna? Jag gör degen till munkarna först. Mm. Och... Den är så pass anpassad att när jag friterar den så blir den rund och nästan ihålig. Så att om man har en vaniljkräm som man sätter på spritspåse så kan man använda den gamla heliga tekniken med en liten tyll. Okay. Och så trycker man in vaniljkrämen utifrån. Härligt. Ja, det var makalöst. Ja, jättegott verkligen. Jag tror vi får bjuda en annan pjäs Galmenäs också som kommer hit. Kom Jessica. Ja. Vi flyttar över skålen. Emma, jättekul att du var med oss idag. Och dina recept finns på recept.nu. Det gör de. Ja. Och lycka till och få gärna en stjärna till. Tre stjärnor är aldrig fel heller. Men du ska vara glad för de där två, eller hur? Jag är väldigt glad. Ja. Så får vi se i framtiden. Det blir säkert vad som händer. Minst lika bra som det är nu. Kul att du är här.